Varning! Innan du bestämmer dig för att spendera pengar och tid på att besöka en bilverkstad bör du se denna film. Vi kommer att avslöja hur man kan förvandla obehagliga stänkskador och repor till omärkbara reparationer som inte syns. De flesta skador beror på vägarnas dåliga skick. Hur många gånger har du inte upplevt att sten och grus har skadat bilen? Att snöplogen åker förbi dig? Du kanske har drabbats av mindre skador på parkeringen utanför affären. Allt detta är vanliga olyckor som kan drabba dig när som helst. Och fram tills nu har du förmodligen bara haft två alternativ. A. En gammalmodig ommålning som lämnar fula fläckar. B. En dyr trip till bilverkstaden. Därför har Chipex tagit fram en lösning som är revolutionerande och samtidigt enkel och effektiv att applicera. Det är marknadens nyaste, mest avancerade reparationssystem för färgskador och du kan enkelt använda det hemma i ditt eget garage eller på din uppfart. Följ bara de här tre enkla stegen för att förbättra bilens utseende markant. Steg 1. Applicera färgen direkt från borsten. Steg 2. Applicera behandlingslösningen för att få färgen att smälta in. Steg 3. Polera bilen för att göra den mjuk och glansig. Den särskilda färgen torkar på 1-2 minuter. Vår tjänst erbjuder till och med en garanti som innebär 100% färgmatchning till din bil. Vad väntar du på? Klicka på din bils färg i menyn eller ange din färgkod om du kan den, så kan du bli en av många nöjda bilägare som är precis som dig.